Vi har laddat pistolen med en tvåfiberskabel, en hexatronic. Här nere ser vi ju hjulet. Och när vi kör, fibern sitter i, så ser vi att hjulet roterar inte. Vi har magnet på hög kraft, jag tror det är 5 newton ställt på just nu. Men hur vi än gör här, så får vi inte fibern att gå varken fram eller bak. Om vi nu tar av överdelen, så kan vi konstatera att i då läget så snurrar hjulet. Men ska det vara efterdraget här till exempel, det känner vi väldigt osäkra på. Just nu går inte att använda pistolen. Måste vi skicka den? Eller är det någonting vi själva kan göra någonting åt?